sätta mig ner igen. Sex steg, 8 AB, 9. Eller 1 och 2, vad är det där? För jag har sett alla möjliga. 7 har han tagit. Ja, hon tar 8. Jag tycker de fram. Någon tog 6. Men vissa kommer i Ja, nej, jag var inte så men man försöker min GPS tog inte den där vägen. Så jag körde Google Maps och bara la den av. Ja, 5 minuter.